Vi hoppar iväg till situation dag 2. Våra fartyg har kommit fram och håller just nu på att plugga igen hamninloppet till Port Said. Nere vid stridsområdet så pågår strider. Självklart. Det går lite dåligt för dem för egen sida just nu, eftersom i och med att motståndaren har ett hawkbatteri här nere, så kan inte eget flyg operera med i trygghet över slagfältet. Så att det påverkar stridsmoralen negativt. Och flottan ska precis börja ta sig ner för Suezkanalen, men att det finns rapporter om att det kan finnas insurgenter på vägen, så att vi ska sniffa ut dem. Så dagens uppdrag är alltså att skydda flottans genomfart genom att hitta insurgenterna som ska slå till mot flottans fartyg när de passerar genom kanalen. Och vi ska slå ut Hawk-batteriet så att de regeringstrogna styrkorna kan få luftunderstöd. Och på så sätt förneka motståndaren luftunderstöd. Respawningsreglerna idag är att det är bara att respawna, eftersom alla operationer sker i närområdet och inte är liksom tidsberoende på något sätt. Utan de pågår under hela uppdragstiden, så att säga. Uppdrag 1 då, Search and Destroy, det är gäller alla Harriers. Det gäller MiG-29 om vi har några idag. Och en flight med Hornet om vi har tillräckligt många Hornet-piloter med oss. Så kanalområdet har delats upp i 8 rutor som är 10x10 nautiska mil. De är numrerade 1-8 uppifrån och ner, och de här finns även på F10-kartan markerade. Och ni som är stril kommer att kunna se dem på LOT-ATC-kartan. I en eller flera av de här rutorna så finns det insurgenter och som förmodligen kommer anfalla med någon form av artilleri. Det kan vara granatkastare, det kan vara raket, sån här Stalin-orgel, det kan vara vad som helst däremellan. Och dessa måste då hittas och förstöras. Men eftersom det här är på egyptisk mark och det finns civila i området, så har inte vi fått förtroendet, vi i United States Marine Corps fått förtroendet från Egypten att slå till mot dessa. Utan vi får bara markera målet med rökbomber. Sen kommer det egyptiska flygvapnet att gå in och bomba själva målen. Men de kommer ju bomba de målen som vi markerar. ATC, shooter och Halo on the holding hands, dog flight, står redo för start. Vi är start i stopp. ATC Vegas flight airborne, pushing till strid. Fast märkte tackar på natt, så får någon. Har inte fått någon svar på ATC, vilken kanal gäller? Det är 250 som är ATC-kanalen. Ah, ja, men då drar jag iväg, så jag... Ja. Eiland, vi ställer upp oss på banan. Tvåan. Jump flight to ATC, vi
står hold short i banan, släpp förbi dock. Air traffic control, squid flight är redo att taxa till bana 2-0. Jump till ATC, tar bana 2-0 left. ATC, dog lead här, holding hand, tail on, shooter airborne. Horace flight till ATC, börja passa till bana 0-2 left. Jag kommer göra en avspaning av den beväxta delen av kanalen. Det där misstänker att det gömmer sig mål, men vi ska se. Just nu har jag inga bekräftade kontakter alls. Jag har visuellt. Jag går in och tar närmare titt. Verkar vara en samling fordon i närheten av mitt näpp i bebyggelsen. Jag går in och tar en titt. Tvåan. Jag kvitterar, det där ser jävligt svit ut. Och det bör vi inte ta hand om. Altitude. Det var bara 3 stycken uppställda skolbussar och inte någonting för oss. Mother Dog Flight rapporterar att sektor 2 är säker. Vi har identifierat ett mål och samtidigt identifierat ett skenmål i form av ett gäng skolbussar. Antagligen en publikation från fienden som vi inte har anfallit. Begär ni ruta? Ja, vad bra att ni kunde identifiera att det var ett skenmål. Okej, Dogflight, då får ni ruta nummer 4. Uppfattat, Mother, Dogflight går mot ruta nummer 4. Och om egyptierna ringer och säger att jag precis flög under en bro så ljuger de, okej? Okej. Okay. Halo rapporterar insurgenter. Västra sidan, nära flygplatsen, om du vill komma och bomba lite. Det vill jag. Insurgenter nära flygplatsen, jag kvitterar och söker av målet. Om du kommer från kanalen så är det inte riktigt vid, ja, det är ganska nära men inte vid flygplatsen. Jag tror jag har visuellt. Är de nära redaktionet? Mer höger. Jag får att det är alltså andra gruppen i stadsparken. Kvittera, är det gruppen vi som är ungefär i en stadspark? Squid flight from mother. Svar ja. Stadsparken. Ja, visuellt. Squid. Ni behöver bevaka de två fientliga flygplanen som är på väg norrut in över no-fly zone. De behöver ni bekämpa. Yes, jävligt fientliga, många väg. Observera, vi har 2 fiende flyg som är på väg in i no-fly zone. Ni flyg som är i ruta 8 och 7, pass på. Vegas flight under beskjutning från fientlig trupp kommer att märka upp dessa inom kort i ruta 6. Okej, jag tror att det blir ruta 4.
4 i neutralitet. Vi har insett i alla fall att vi fortsätter spana. Men jag har fått de där klusterbomberna inte skadade några närliggande civila bara. War crimes är här. Jag har kontakt med en rad motorbom. Jag tror att det kan vara precis på gränsen av vår sol. Jag går ner och tar en titt i alla fall. Är du på östra sidan eller? Svar ja. Ja, kommer till dig. Det är väldigt nära lite oljerefinerier, så jag tror det kan vara ytterligare ett falskt larm med att vi drivlar lastbilar. Jag går in och tar en titt i alla fall, bara för att vara säker. Hostile, hostile, declared hostile. Drillbollsquid, fientligt flyg är inte längre ett problem. Vilka rutor är kvar? Ruta 4 och 8 har jag inte fått meddelande om att de är bekämpade. Men jag har delat ut dem till flighter. Bomberväg. Ja, du kan stryka ruta 6 i alla fall. Men du kanske ska avdela en flight till respektive ruta och hjälpa till då. Shooter här. Ruta 4 är antagligen ren. Vi lyckades strukturera oss lite ner i ruta 5 där vi hittade en måltavla. Men ruta 4 kan inte vi hitta fler måltavlor i. Vi har bekämpat de mål vi hittat där. Så ruta 4 kan anses vara ren. Okej, men då är det ruta 8 då som det eventuellt behöver hjälp. Tyvärr så är ju, vad heter det, de Horus Flight på väg för att ladda om. Ghost har ju bara en laddning och Tet var på väg tillbaka för att ladda om. Det är uppfattat. Horus håller just nu på att undersöka en av våra kontakter uppe i femman. De har precis fällt på den kontakten. Bedömer god verkan i målet Horus Flight. Bra jobbat. Och det där var en riktigt bra fällning, ser inga civila överskottsförluster och målet verkar vara bekämpat. Tar ingen eld därifrån. Bra jobbat. Ja, Horus. Altitude. Power. Altitude.